1, 2, 3, 4. På gården sticker de mot dig. Du är ett skåp och vi skiter i dig. Men du står pall. Det är snack, bara snack. Du tar sig till mest jämt och ständigt. På slutet är det smått med händer. Du tar en kall. Det är snack, bara snack. Bara snack. Det är snack. Bara snack.